Är ni med på lite allsång? Well, men jag så här. På dans för att finna en vän. Jag träffar en kvinna, hon var 35. Och hon frågade direkt, vill du följa mig hem? Hon sa vill, åh vill. Och hon ville ha mig. Jag var för, jag var vill. Sen sa hon ett bryst, du sa hon väl hos mig. Och sen gick vi och la oss, jag var både som fel. Vi fjonsade lejde och sen köp jag per. Och kunde ej
hon ville ha mig. Men jag var alldeles för full. Jag var Yeah.